Kammaren övergår då till att debattera statsrådet Jennie Nilsson, Socialdemokraternas svar på interpellation 229 av John Widegren, Moderaterna, angående Sveriges virkesförsörjning till industrin. Ordet går först till statsrådet Jennie Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. John Widegren har frågat mig hur jag kommer att arbeta för att vi i framtiden ska kunna leverera så mycket virkesråvara till skogsindustrin som möjligt och för att svensk skog även i framtiden ska kunna vara fortsatt konkurrenskraftig som en viktig del av vår BNP och vår export. Låt mig börja med att säga att skogspolitiken sedan länge bygger på två jämställda mål, miljömålet och produktionsmålet. Inriktningen på skogspolitiken ligger fast med de jämställda målen samt skogsbrukets sektorsansvar och skogsägarens frihet under ansvar. Den svenska skogen har stor betydelse för industrins tillväxt och konkurrenskraft, för jobb och hållbar tillväxt i hela landet, för en levande landsbygd och för rekreation, liksom för en växande cirkulär och biobaserad ekonomi. Likväl som skydd och miljöhänsyn ska öka är en ökad produktion av skoglig råvara viktig i omställningen till ett biobaserat samhälle och för att fasa ut fossil energi. Skogsbruket och skogsindustrins verksamhet har varit mycket hög de senaste åren. Avverkningen överstiger 90 miljoner skogskubikmeter, varav nästan allt förädlas i svensk industri. Skogsindustrins export uppgick 2018 till 145 miljarder kronor. Efterfrågan på skoglig biomassa förväntas öka ytterligare i takt med den fortsatta omställningen bort från fossila råvaror i Sverige och i många andra länder. I en växande bioekonomi måste vi säkra ett hållbart uttag av skogsråvaran som också säkerställer biologisk mångfald och sociala värden. Utmaningen att möta den framtida efterfrågan på biomassa från skogen samtidigt som miljömålen nås är en central frågeställning i det nationella skogsprogrammet som presenterades 2018. Ett av fem mål är en hållbar skoglig tillväxt med god och säkerställd tillgång till nationell biomassa från den svenska skogen inom ramen för att de nationella miljömålen nås. Regeringen menar att det finns utrymme för åtgärder som till exempel bättre föryngring, växtförädling, röjning, gallring och minskade skador som kan öka produktionen med små eller inga negativa miljöeffekter. Åtgärder som höjer produktionen i skogen och samtidigt är gynnsamma för biologisk mångfald bör särskilt främjas. Tiden mellan föryngring och avverkning är idag i genomsnitt över 100 år och avskrivningstiden för investeringar i ny industrikapacitet sträcker sig över flera decennier. Det är därför viktigt att etablera långsiktiga spelregler som ger investeringssäkerhet kring skogen och dess hela värdekedja, vilket möjliggör för en fossilfri framtid, hållbar tillväxt och sysselsättning i hela landet. Den samlade effekten av att undanta skogsmark från virkesproduktion i förhållande till god och säkerställd tillgång på biomassa behöver analyseras löpande. Skogsstyrelsen och flera andra berörda myndigheter har i uppdrag att ta fram en sammanhållen statistik för skogsmark där det ingår att redovisa statistik för formellt skyddade områden, frivilliga avsättningar, hänsynsytor och lagstiftat skydd av improduktiv skogsmark. Enligt januariavtalet, som är en sakpolitisk överenskommelse mellan Socialdemokraterna, Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet de gröna, ska den privata äganderätten till skogen värnas och stärkas. Det nationella skogsprogrammet ska utvecklas för att ytterligare främja en växande skogsnäring och ett hållbart skogsbruk. Programmet ska bygga på skogsvårdslagens två mål om produktion och miljöhänsyn. Särskilt fokus ska läggas på goda villkor för företagande i skogssektorn. Dessutom ska stärkt äganderätt, nya flexibla skydds- och ersättningsformer ur skydda mark samt hur internationella åtaganden om biologisk mångfald ska kunna förenas med växande cirkulär bioekonomi utredas. Detta kommer regeringen att säkerställa. Tack. Tack så mycket för det. John Widegren, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman och tack så mycket statsrådet för svaret. Det är en oerhört viktig fråga det här och jag hör hur utifrån näringen hur det kokar och brakar lite och man är orolig för framtidens virkesförsörjning. Vi
skyddar ju mer och mer skog, och det totala skyddet är nu uppe i vad man tror cirka 31% av svensk skogsmark. Och då infattar det både produktiv och mindre produktiv mark. Vi närmar oss också, om vi fortsätter att skydda skogen så närmar vi oss gränsen för vad vi kan avverka i förhållande till tillväxt. Så att vi inte överskrider tillväxten i avverkningen. Det är ju det som har kännetecknat Sverige under väldigt lång, lång tid. Att vi har haft en förståndig och hållbar och lagom avverkning de sista 100 åren under frihet under ansvar. Vi har på sista 100 åren dubblerat skogsinnehavet i Sverige, skogskubikmeter antalet. Och samtidigt har vi skördat skogen mellan 2 och 3 gånger som vi samtidigt har lyckats höja det. Så det är väldigt viktiga frågor. Och det är ju så att om industrin känner att det börjar finnas en osäkerhet i tillgången till skogsråvara så finns ju stora risker att takten på investeringar, nyinvesteringar och utveckling kan avta. Det investeras åtskilliga miljarder varje år i svensk skogsindustri nu, och det investeras i väldigt klimatsmarta innovationer, och det är väldigt hög ambition i svensk skogsproduktion och svensk skogsindustri. Ambitioner som jag tror Sverige är väldigt, väldigt beroende av in i framtiden nu, för skogen är, om den inte är den viktigaste, så är det säkert en av de absolut viktigaste delarna i omställningen till ett miljö- och klimatsmart samhälle. Och skogsindustrin står för så många smarta innovationer i det här. Därför finns det en oro när det skyddas mer och mer skog om vi kommer kunna leverera råvara till industrin. Storleksordningen idag är ju någonstans runt 100 miljoner kubikmeter som vi pratar om. Och industrin själva säger ju att det kan finnas, om vi får fortsätta som det är idag med svensk skogsproduktion, så finns det en takt på att vi kan öka uttaget 1 miljon kubikmeter om året. Men då får vi ju inte störa det här med äganderätten och långsiktigheten och ta mer mark ur produktion. Jag menar på, och Moderaterna menar på, att svensk skogsproduktion är hållbar idag. Och därför så skulle jag vilja fråga statsrådet, eftersom det finns signaler från vissa i regeringspartierna att inte svensk skogsproduktion är hållbar. Tycker regeringen att svensk skogsproduktion är hållbar? De svenska skogsägarna är beroende av långsiktiga spelregler. Avverkningstempot är ju, intervallet är ju storleksordningen mellan 50 och 100 år, lite beroende på vad man producerar. Så det kräver absolut långsiktiga spelregler. Därför är det glädjande att regeringen och dess nya samarbetspartier tänker tillsätta den här äganderättsutredningen som har varit en moderat fråga under väldigt lång, lång tid, där vi tittar på inskränkningar i äganderätten. Det är också så att det finns oerhört höga marknadsvärden i svensk skog, och det är ju i mångt och mycket grunden för att jordbruks- och skogsföretagare ska kunna investera vidare. Så därför vill jag också fråga statsrådet, kan vi liksom, vi kan inte lova, men vikten av de långsiktiga spelreglerna för skogsägarna. Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack så mycket, Jan Bidegren, för frågan. Jag delar mycket av det som interpellanten tar upp i sitt anförande. Jag delar särskilt bilden av vikten av långsiktiga stabila förutsättningar för att säkra att vi får de nödvändiga investeringar som vi behöver till den här branschen. Både för att utveckla nya produkter så högt upp i förädlingskedjan som möjligt, att vi säkerställer den svenska positionen som ett av världens duktigaste länder på att faktiskt nyttja att vi har den skogliga råvaran på det sätt vi har, och att den bidrar till ökad BNP och export för vårt land. Det är viktigt. Samtidigt så är det viktigt att vi har ett hållbart brukande av vår skog. Och jag upplever att när man samtalar med skogsägare, med näring, egentligen med alla intressenter på det området, så finns det en samsyn också om det. Vi har ett gemensamt intresse av att vi säkerställer att vi brukar skogen på ett hållbart och långsiktigt sätt. Jag delar också den bild som interpellanten ger uttryck för, att vi har varit duktiga på det här i Sverige. Man har varit duktig på det både utifrån att man som skogsägare och
bransch har tagit stort ansvar över tid. Och vi har också politiskt varit väldigt tydliga med att ställa krav och ge incitament för det. I det läge som vi befinner oss nu så är det av yttersta vikt att vi jobbar vidare på de frågorna som ligger på den politiska agendan som ligger i pipeline. Och det handlade både om att vi behöver fundera kring hur vi säkerställer äganderättsfrågorna. Det här är ju en punkt som ligger i januariavtalet där vi kommer att tillsätta en utredning som syftar just till att stärka äganderätten och ha nya flexibla skyddsformer som ska utredas. Men det handlar också om att ersättningsfrågorna ska beaktas i det sammanhanget. I den fall där man faktiskt undantar skog av olika skäl så ska markägarna ha rätt till ersättning som är en rimlig ersättning. Vi behöver också bygga vidare på att utveckla skogsprogrammet. Förra regeringen la en skogsprogram som en grund kopplat både till de två målen som sedan länge är etablerade, både produktionsmål och miljömål, som syftar till att börja staka ut just de långsiktiga spelregler som man behöver, som tar tillvara på alla de stora värden och intressen som skogen faktiskt rymmer. Både när det handlar om det som vi pratar framförallt om här, alltså möjligheten till att säkerställa att man har en bra produktion och en hög produktion, en ständig utveckling av produktion. Men självklart också de värden som finns kopplat till miljövärden och rekreation och annat. Det är min bild att skogen och den skogliga politiken måste förmå att rymma alla dessa värden när man tar fram långsiktiga strategier. Det är också min bild och mening att det faktiskt är möjligt. Ja, tack. Jag kan passa där så länge. Tack så mycket, Jan Widegren, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, statsrådet. Jag tyckte inte riktigt jag fick exakt svar på om regeringen anser att svensk skogsproduktion är hållbar, men det fick ungefär. Det är ju så här, vi har skyddat ungefär 31% idag från produktion, kan man säga. Behöver vi skydda mer? Är det meningen att vi ska ta bort mer mark ur produktion? Det är faktiskt en ganska viktig fråga och jag tror det är en oerhört viktig signal. Det är ju så här att de här 31%, den består som sagt var både av högproduktiv skog och lågproduktiv, fjällnära och ja, alla typer av skog som inryms i det här. Och jag vet att Skogsstyrelsen ska leverera någon form av rapport eller svar på hur mycket mark som egentligen är skyddad och i vilka typ av skydd, men den har väl inte kommit ännu. Jag får också signaler om att vi är förmodligen väldigt, väldigt nära att uppnå våra kvantitativa mål på skydd av skog. Och de frivilliga avsättningarna som kommer de närmaste åren kommer att putta upp oss över de här arealmålen. Så att då kommer vi att nå upp till de här sista som vi har satt upp. Och då undrar man, är det verkligen meningen att vi ska ta mer mark ur produktion om vi ser att vi kanske redan har uppnått den mängden mark som vi skulle skydda? Och är det så, om det nu är så att vi har uppnått de här långsiktiga målen, och då kan vi ju inte gärna skydda mer. För är det då ett angeläget allmänt intresse att inskränka mer mark? För att det är ju enda gången vi får inskränka äganderätten, så är det ju när det är allmänna intressen. Så finns det då ett incitament att göra det verkligen? Det är så här också, vi kommer till exempel de här olika typerna av skydd. Artskyddsförordningen har man sagt från regeringskansliet länge att man ska se över. Det har vi väntat på länge, länge och jag hoppas att det är på gång. Nyckelbiotopsinventeringen blåste vi av i och med KD-budgeten som vann här i kammaren. Jag skulle gärna vilja ha svar på hur man tänker vidare från regeringens sida med just det här med nyckelbiotoper. Därför att det är en oerhört osäker process, väldigt rättsosäker för markägarna i sig. Det finns ett försök med nyckelbiotoper där man, en kvalitetskontroll kan man säga, där man satte upp 14 stycken nyckelbiotoper och sen fick tjänstemän då gå ut och kika på de här. Och i 13 fall av 14 så hade man inte samma svar. Så det innebär att det är oerhört rättsosäkert att landa ner på enskilda tjänstemän som bedömer det här. Det blir en bedömningsfråga.
Hur ser regeringen på det, med just det här med tjänstemän som agerar olika och kanske ibland arbetar lite för mycket egen sak i det här? För det är ganska, många gånger ganska känslomässiga värden i det här. Och tjänstemän som har känslomässiga värden i sitt arbete och kanske inte riktigt efterlever de beslut som vi har tagit här i riksdagen. Men behöver vi skydda mera skog? Och hur tänker man med nyckelbiotoperna framöver? Och ser regeringen några bekymmer med enskilda tjänstemän? Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag kan väl börja med, om det var otydligt i mitt första svar, att bara konstatera att min bild är att svensk produktion i allt väsentligt är hållbart och har varit över tid. Men det innebär inte att vi inte måste fortsätta att säkerställa att den är den också för framtiden. Sen har John Widegren flera olika spår i någon mening som han utvecklar och vill ha svar på. Jag tänkte att jag försöker att beta av dem så gott jag hinner på den ganska korta tid som ändå finns till förfogande här. För det första kan jag konstatera att skogen är ju en fråga som är en ganska framförallt politisk, skulle jag vilja säga, polariserad fråga från och till. Det tycker jag är synd, för jag tror att egentligen så finns det en ganska så stor samsyn kring det som är de stora dragen i alla fall med vad vi vill åstadkomma. Men känslor är alltid någonting som är, ja, det är ju en god drivkraft i någon mening, men samtidigt så är det ju ohyggligt viktigt att beslut som påverkar så här stora värden fattas på vetenskapligt grundade beslut och fattas på beslut som är korrekta beslutsunderlag i alla delar. Och där finns det väldigt lite utrymme för tjänstemän, eller för någon politiker eller tjänstemän egentligen, att tycka någonting annat. Men med det sagt så kan man också konstatera att en viktig del i det som kopplar till exempelvis hur man ska titta på och arbeta med nyckelbiotoper är ju att man, tror jag, måste ta hänsyn till regionala och lokala förutsättningar och se till att det är relevant. Och det är klart att då delegerar man ju någon mening till tjänstemän att göra den distinktionen. Och det är väl en ständig utmaning som vi måste fundera på hur vi förhåller oss till. I nuläget så har Skogsstyrelsen fått ett uppdrag att utveckla metodiken för hur man jobbar med nyckelbiotops inventering, och att den ska då just basera sig på att man tar större hänsyn till regionala och lokala förutsättningar och att den då också är relevant. Och jag tror för min del att det är en bra sak. Jag tror att det är så man måste arbeta vidare med den här frågan. När det sen gäller den överenskommelse som finns mellan regeringen och Centerpartiet och Liberalerna, det som vi kallar för januariavtalet, så är det också tydligt så att man säger att man stoppar den utökade inventeringen av nyckelbiotoper. Och det gör vi ganska så direkt. Men vi säger också att det är ohyggligt viktigt att man ersätter skogsägare som av olika skäl då inte får använda sin skog, utan att man då sätter av den av olika skäl för att den är skyddsvärd, och att man då ska ha ersättningar som är rimliga i förhållande till det. Så att någonstans är det väldigt många olika frågor som ligger på bordet just nu, som å ena sidan liksom var för sig är viktiga, men framförallt måste bilda en helhet som på sista raden ändå tydliggör att vi ser till att skapa just de här långsiktiga, stabila förutsättningarna där det blir väldigt tydligt vad det är som gäller. Där politiken uppfattas som både relevant för de mål som vi syftar till att uppnå, men också att vi jobbar med att ha en så bred förankring som möjligt för de här förslagen. Och min ambition är att vi ska leverera på samtliga av de här. Det innebär inte att det per definition kommer att vara enkelt i alla lägen, för det är klart att det kommer att finnas motstånd i intressen. Men jag tror ändå att det enda sättet att göra det här på ett bra sätt för att skapa just den här långsiktigheten som behövs, det är att man adresserar alla dessa frågor utifrån de värden som de står för och sen ser till att de fungerar i en helhet för att uppnå alla det som är den övergripande målet, nämligen att vi ska ha två stycken mål, men vi ska också säkerställa att vi fortsätter att vara en nation i framkant när det gäller de skogliga frågorna. Tack så mycket. John Widegren, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack, statsrådet. Jag tycker att statsrådet resonerar klokt i många frågor.
känns väldigt bra på det sättet. Jag fick egentligen inte riktigt svar på frågan, ska vi skydda mera areal? Riksrevisionens rapport visade ju väldigt tydligt på att vi skyddade för mycket på kvantitet istället för kvalitet. Och det tror jag är oerhört viktigt att ta med sig. Sen säger jag så här, att det är klart vi ska skydda mark som besitter oerhört höga biologiska värden. Men det kan mycket väl vara så att mark som vi under tid nu har valt att skydda och ta i produktion inte längre hyser de här höga naturvärdena. Och då måste vi ha en möjlighet att ta bort skydden för de markerna när vi plockar in nya marker som vi ser skyddsvärda. Därför det är också så att många gånger biologiskt höga värden kan flytta. Det är inte säkert att de är låsta på en geografisk punkt under all tid. Så därför så ser jag det som oerhört viktigt att jag tror inte att vi ska öka arealmässigt mycket mer nu i vad vi skyddar. För då klarar vi inte att försörja skogsindustrin med råvara. Det är faktum. Vi kommer inte klara att försörja skogsindustrin och deras ambitioner med utökade investeringar in i framtiden. Och den vi då ser att de är så oerhört viktiga också. Så att det är dags att stanna upp och se och vänta på de här svaren nu, för att arealmässigt så tror jag att vi ligger rätt, och därför så behöver vi istället stimulera produktionen i skogen. Vi ska absolut skydda de absolut bästa höga naturvärdena, men vi behöver tänka framåt nu, produktion på allvar. Och produktionen går hand i hand med klimatsmart arbete. Så där är min sista fråga. Ska vi skydda mer arealmässigt? Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Slutreplik, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, alltså jag tror framförallt att vi ska skydda rätt och bruka klokt. Det betyder ibland att du behöver ha också en viss volym. Men jag tror att det som är det viktiga nu är att vi säkerställer att vi utvecklar metodiken och ser till att vi har en rättssäker och kvalitativ bra nyckelbiotopsinventering i Sverige. Det är prioriterat för mig. Jag tror också, nu har vi inte talat så jättemycket om det i den här interpellationen, men jag tror också att det finns en hel del att göra kopplat till att vi ändå vill säkerställa att vi har säkerställa att vi då har en råvara som interpellationen handlade om som är i tillräcklig omfattning till industrin. Att vi också använder det vi brukar ändå mer fullt ut. Jag tror att det finns mer att göra när det handlar om att säkerställa att man använder allt, alltså också spillmaterial som finns i skogen i nuläget. Jag tror att det finns mer att göra när det gäller hållbara avverkningsmetoder eller metoder för hållbar avverkning som innebär att man skadar mindre skog när man forslar in och ut veken exempelvis. Man kan utveckla både hur man lägger vägar och vilken typ av fordon man använder och så vidare. Och jag tror att det finns mer att göra när det kommer till att exempelvis återanvända mer av det som går i produktion, framförallt på pappers- och massasidan. Så att jag tror att man måste jobba väldigt brett på alla delar. Men mitt slutliga summering av det jag försöker säga, det är väl att jag tror att, ska jag försöka göra det väldigt kort och tydligt, så säger jag skydda rätt och bruka klokt. Tack så mycket för det. Då är debatten med anledning av interpellation 229 av John Widegren, Moderaterna, angående Sveriges virkesförsörjning till industrin avslutad.